Hej på er, här är jag igen. Nej, tänker ni. Inte han igen. Nu får det räcka. Han har ju gjort så mycket. Ska han aldrig ge sig? Ja, så kan det jag tänka. Men jag funderar lite över livet. Och varför vi går igenom det och... Och varför kunde man inte vara en fågel istället? Eller en fisk under vattnet? Det hade också varit kul. Fighting-gubbe. Men vi ska faktiskt gå framåt i programmet nu. Så vi ses om en stund. Mjau! Mjau! Hej, idag ska vi titta på lite knäppa gångstilar. Så vi börjar med den första. Ja, då avslutar vi den här lilla filmen och säger att vi kanske ses någon gång framöver. Ha det gött! Hej, hej, hej!